Yeah! Vad fan är det här? Vad i helvete? Du, hörru! Vad fan är det här då? I köket? Vad ska jag svara på det? Det är vad det är. Jag kan tala om för dig, det är disk i disken. Det kan jag tala om för dig, ja. Det är vad det är, där i köket där. Jag måste få ta det lugnt, jag går. Så är det med det. Jämnställd... Smiten. Så är det med det. Hörru du, med här jävla femifis-fasonerna här. Kom inte med någon storstadsjolle. Då jävlar blir det livet här på gården, kan jag tala om. Jävla fasoner. Ja, jag ska gå ut ikväll, ja. Vad fan säger du då? Med Katarina då, från jobbet. Han talar om för dig, ja. Du ska ingenstans, du. Du, jag har faktiskt en del rättigheter, jag. Åh! Rättigheter och rättigheter, jo, jajamän. Fan, hur rolig du. Åh, herregud, hur rolig du, gumman. Men ditt jävla gubbslem. Vi kommer att få smaka på östrogenet mitt. Yeah!